Tjena, välkommen till över ett glas den svenska ölkanalen. Nu ska vi dricka en mild. Vanilla mild från Rudegate. En dark mild, rich vanilla creamy, 4%. Trevligt. Our talented brewers continue to experiment and push the boundaries of brewing, producing innovative and tasty beers for our customers, old and new. always great beer, always something new. Okay, dark mild with Madagascar vanilla pods, lightly hopped and well balanced. En mild är alltid trevlig. Och jag gjorde faktiskt ett test här innan och det var en red ale. Och jag har inte ens sköljt ur glaset, för de går lite stil i stil och det passar alldeles utmärkt i sånt här glas. Rudegate från alltså mikrobryggeri från Tockwith från North Yorkshire, England. Ja, ni såg bottlecappen, R, gadgetarm fram, nej. Skulle haft en kamera, man, kvinna, hen. Hade du kunnat zooma, men det blev väl så. Jag kan också klippa ut det sen och göra att kommer inte inträffa. Hej mora. Jaha, och det var ju, jag kommer inte ihåg, men det var inte dyr i alla fall. Maltin, skön elton, lite åt det klassiska. Ja, brown, red, jag vet inte, oklart. Genomskinlig, fin, jättesnygg, bra skum. Stilen är enkel, vi kommer inte få en smaksensation. Vi vill ha en välbalanserad, trevlig, mild, med då lite vanilj kanske. Tycker det doftar lite karamelligt, lite rökigt, men vaniljen tycker jag inte kommer fram i aromen riktigt så där. Faktiskt, nej men vi testar, chilling. Ja, det är så skönt att lägga sig i stolen. Ja. Men jag tycker den är god och trevlig. Det är ingen snack, det är en trevlig öl. Men om de nu har haft Madagaskar vanilla pods i, då vill jag ha lite mer vanilj faktiskt. Det känns mer som en klassisk karamellton från karamellmalten, om jag ska vara ärlig. Utan själva vaniljen, om de pushar på det och inte vaniljen kommer fram, då blir det, missar man mål lite. Okej, okay. Tänk vanilj nu, Rickard. Nej, där missar man. Ölen är god, jättegod. Hade jag fått den som en, ja, en brittisk bitter eller en mild bitter eller någonting dylikt, då hade jag varit toknöjd. Men när de säger vanilla mild och de har haft i jävla rich vanilla creamy och det inte smakar vanilj, då har man missat mål. Det är tråkigt. Ja, vad fan. Chilla. Brew number one, vanilla mild, det sa vi. 3,6 har funnits som bryggd också, så fyra här. Antrappsnittet 3,4. 10 vänner har druckit dem, säger jag och håller upp fem fingrar. 3,14 är deras snitt. Ska vi kolla vad de tycker? Kristoffer Elenström, 3,75. Peter Jolander, 3,5. Patrik Boväng, mörkröd, klen skumkrona förvisso. Doft av kaffe, det fanns där faktiskt. Och vanilj, jag tycker inte vaniljen kommer fram. Smak av kaffe, men ja, inte. 2,70, han var inte nöjd. Jag tycker den är bra. Cooler Beer, Rudegate Brewery, vanilla mild. Behöver du för fan ditt skriva, står det ovanför ditt ärkepucko. Varför skriver du det där? Jävla ärkenöt. Det där sa inte jag. Höglund, han kan sina grejer. Jan Höglund. Bra mild med touch av vanilj och sen lite där man förväntar sig av rostat kaffe, lite torkad frukt, bra matöl som vanligt i denna stil då den inte är så tung. Helt riktigt, jag tycker dock att vaniljen bara, den svischar förbi. Ja, jag kan nästan inte hitta någon vanilj, vet jag att det är så, men jag känner inte någon vanilj. Dock så tycker jag den är god.
Antöppsnitt. Man missar vaniljen och därför kommer jag vara tjurig. Hade jag fått den som annan då hade jag satt typ en 4 på den. Nu säger de vanilj och det är fan ingen vanilj. Så jag sätter 3-2 på den. Snittet då. Nej, lite undersnittet till och med. Alltså, där hakar jag upp mig på. Om man säger liksom någonting och sen får man inte det, då blir jag lite så här mer anti än vanligt. Och det här var ett sånt fall. 3,2. Den är god, men det är fan ingen vanilj. Thank you.